Välkommen till Nevercross on Scream. Scream Repertoire! Säg hej till folket, Scream! Då har ni några frågor. Ja. I alla fall, vi fortsätter. Ja, vi ska... Scream! Käften! Förresten, i alla fall. Hur överlevde du det här huset och var 10,000 vakter? Okej, men i alla fall, vi ska kolla ett klipp här om hur Scream kunde överleva sig. Lite konstigt med videovisioner. Nåja, Scream, har du några kommentarer till denna video? Nej. Nu är det inte klart. Okej. Det är inte konstigt. Det är inte konstigt. Det var coolt. Nåja, åter till CJ, eller vad du heter. Vad har du några kommentarer till denna video? Att ni ska försvinna härifrån. Okej. Du med pipi. Okej, nu ska vi höra en av mina vänners kommentarer om denna video. Vakna och kolla! Ja, jag såg att det var en tjuv där ute. Men jag tänkte mig möta den. Jag ser det här nu. Precis mitt vid tvn. Men vad fan gör jag här? Varför kollar jag här borta? Okej, det var en konstig video. Nåja, vad fan gör du, Scream? Vad fan? Scream! Vakna! Jag tog en frukost med pannkakorna. Du är bäst att döda. Va? Inget. Jag sa, är det här vakna? Okej, nu... Okej, nu är det en paus. Hej då! Nej, det är så inte. Jag har en kniv. Okej. Programmet. Jag har reklamavbrott. Ja. Reklamavbrott efter behov. I'll let keep moving. Vinnaren är idag på den. Köp en lasväg. Det är cool. Cool, cool! We're under attack.
Lite dumt utanför, alltså när jag såg en tjuv komma in och bryta in i mitt hus, men det blev lite otroligt.
Och fan vad det. Ja, vad är det, Scream? Vad var det jag ska säga? Men, ja då. Bloopers!